Oh, när jag kommer till Lyckliga Hyllan. Vi är här för livet och jag har kommit här till Lyckliga Hyllan. Jag har de fina grejer här om ni ser. Titta, jag har hittat vit rom för 5,99. Man kan bli riktigt full av den här. Och det är så gott, så gott. Ja, det är så gott. Det här går tydligen med vin och sprit och grejer. Ja, så är det. Hej då.